Vad säger du om romansryktena mellan dig och Minna? Jag har inte så stor lust att diskutera det. Det som står, det står liksom. Resten är... Jag hade gärna fått reda ut mitt privatliv innan jag började dela det med hela världen. Liksom. Det hade varit rätt så skönt. Jag har inte så lust att prata om det när jag är så förvirrad som jag är just nu. Faktiskt. Jag var tvungen att prata med Aftonbladet för att de hade skrivit om det ändå. Och då kanske det hade blivit mer fel än det är nu. Liksom. Men, så är det bara.